Låt er inspireras av fina viner och goda rätter i Smakresan, där det blir ett rökigt reportage från Whisky in Scotland i det första programmet ny på onsdag i TV4+. En film som just nu ligger etta på biotoppen är Innan frosten av Henning Mankell. Den första av 13 filmer om kriminalkommissarie Kurt Wallander. Hur mycket var det, sa ni? 2 ton. Vad fan ska man med 2 ton till? Ja, vi ska spränga hamnen i Ystad. Ja, om det blir krig alltså, så att inte fienden kan lägga till. I Skåne är Skandinaviens största filmprojekt i full gång sedan i somras. 13 nya filmer om Henning Mankells Kurt Wallander ska spelas in i och omkring Ystad de närmaste 2 åren. Rollen som Kurt spelas numera av Christer Henriksson. När jag tog det här jobbet så såg jag, utgick jag från det manuskript vi har och försökte faktiskt glömma bort allt det andra. Alla andra är Wallander-historia, alla andra karaktärer. Börja! Hej, jag är polis, det är brådskande. Stanna bilen! Det där ledet funkar inte, stanna bilen! Jag hör inte vad jag säger, det är brått. Stanna och kliv ur bilen! Kurts dotter Linda är nyutexaminerad polis och spelas av Johanna Sällström. Ola Rapace ser vi som Stefan Lindman, även han ny poliskollega. Henning Mankells böcker har tryckts på 35 språk och sålts i mer än 25 miljoner exemplar. Det internationella intresset för Wallanders hemstad Ystad är därmed större än någonsin. It's one of the best criminal stories, and Mankell is one of the best writers of these. Kurt Wallander, parce que je trouve que c'est quelqu'un qui est bien de notre époque et qui vit ce que nous vivons aussi avec peut-être aussi avec nos enfants. Il a une vie actuelle, bien moderne. Den första filmen bygger på Henning Mankells bok Innan frosten. Här träder Linda Wallander in som huvudperson och får något motvilligt sin far som kollega. Det finns en scen som vi inte har gjort, som är en nattscen mellan Kurt och Linda när han kommer ut från krogen. Hej Linda. Hej. Är du cyklar? Ja, eller jag är på väg hem faktiskt. Jag vet inte riktigt vad vi ska säga den scenen. För jag tror att den kommer bli central. Och man kommer förstå mycket av Linda Kurt. Han är både stolt över att hon är som han. Men också väldigt rädd för att hon just därför ska få betala samma pris som han. Man kan sluta som polis. Nej, inte om man är en bra polis. För då låter man sig långsamt malas sönder och brytas ner. Utan att göra någonting åt det. Det finns ju någon likhet tycker jag mellan polis och skådespelare. Det låter inte klokt när man säger så. Men jag tycker faktiskt att det finns det. Jobbet består av så pass mycket dramatik och nerv. Och då kan man jobba hur mycket som helst. Det kan sluka en helt och hållet.